Nu ska vi se hur det går för Piccolo-kulturutvecklarna här. Sommaren 2011 i deras kraschprojekt. Gör ett kalas för alla. Vad står det här? Välkommen på fest. Vad blir det för sorts fest? Förfest. För alla. Fest för alla. Och vad är det förfest till? Gullspångsveckan. Och när är den? November. November. Tack Julia. Hur känns det för Dita? Bra. Vad är det som känns bra? Kul. Inte annan. Det känns som att det ska bli kul när de kommer. Jag såg att det var 1300 inbjudna via Facebook i alla fall. Ja. Så det är bra. Nej. Bra. Och sen några hundra sms tror jag har gått ut och några hundra flyers. Och här inne ska ju själva förfesten vara, om jag har förstått allt rätt. Gamla biografen i gamla smältverket. Observerar den laxrosa entrén här. Gullspångslaxen. Och att det är ett kalas för alla, det är dels att det finns ett kulturpolitiskt uppdrag i Gullspångs kommun att göra en arena som kan förena alla boende. Och det är också ett begrepp som vi ska testa och jobba med under här Gullspångsveckan. Vem är kultur till för? Är det för alla? Här inne är själva festlokalen. Hej Sadek. Hej. Hur går det? Det går bra. Det går bra? Ja. Vad är det som går bra? Allt. Vad händer här inne? Ska vi ha fest ikväll. Mm. Och vad är det för aktiviteter? Mm. Vad kommer hända för något? Kanske... Ska vi få fest för alla? Fest. Alla ska få komma. Mm. Ja. Här är en tv. En sorts tv med en sorts tv-spel. Matta. En espressomaskin. Titta. Har ni fått igång espressomaskinen? Ja. Är det någon som har provat det? Vad spännande, det är en sponsrat också av HVC. Vi tackar HVC för sponsringen av Gullspångs kommuns espressobryggare. Som vi hoppas kommer arbetas med, vi har haft det nu i 2 år. Här är det chips. Vet du om det är vatten i espressomaskinen nu? Ja, lite grann. Tjabba. Vad är din uppdrag här ikväll? Jag ska hjälpa till med ljudet och hjälpa till dem som ska spela ljud och bygga upp lite och så. Vilka är det som spelar? Det är min bror Adi och hans kompis Ludde. Som kör? De ska spela lite elektronisk musik, house och lite liknande. Mm. Och känner du att det här är enlighet med den här kulturpolitiska uppdraget för Gullspångsmodellen? Ja, det tycker jag, eftersom det är ju en ny kultur som håller på att växa fram. Så det tycker jag. Mm. Gött att höra. Och Jonas? Vad är meningen med livet? Inte en aning. Inte en aning. Allvarligt. Gullspångslax, det är meningen med livet. Du tänker att meningen för livet är... Chipsen är från ICA Gullspång. Chipsen. Ni har, har ni fått spons av någon mer företag? Från Balders, färgaffären i Gullspång. Med roller och rep. Och jag ska också säga att allt papper och plast kommer från säckfabriken... Jonsack i Otterbäcken. I Otterbäcken. Mm. Dricken också från ICA. Mm. Och hela, skulle jag säga, lokalen får vi låna gratis också. Av elektrokemiska, eller vad heter de? Jag tänkte bara säga en sak. Vi kan väl inte måla på väggen? Jo, lite grann. Jag tänkte för att om vi ska måla på den där med målarfärg kommer det nog gå igenom märken på väggen. Det är inte bättre med whiteboardpennor. Kanske. Vad tycker ni andra? Jag håller med Oskar. Det blir nog mindre klabbig på så. Sätt upp lite papper bakom så kan ni måla på väggen. Brun papper. Det ligger där. Då kan ni sätta upp det. Hej. Vad tror du kommer? Hur många kommer ikväll tror du? En hel del. Hur många är det? Vad är målet? 147. Sju? Och hur många? Varför är det just 147? För att det var 3% av Gullspångs invånare. Mm. Minus er som jobbar som piccolo-kulturutvecklare då. Så det är 159 minus 12.
Ja, men gud, jag tycker det ser bra ut. Mm. Jag ger det hittills högsta betyg. Så ni kommer få... Det kommer märkas i lönekuvertet. Bra. Nej, men förlåt, men det ser jättebra ut, tycker jag. Vad kul att se.